idag ska ni få hänga med och provköra min skeva. Det är en Silverado ifrån 88 med 6,2 liters V8 diesel. Den är ju då självfallet skattebefriad, för vem i hela jävla helvetet vill betala så jävla mycket skatt som vi redan gör här i Sverige. Men då ska vi se, plöjt ner rätt så mycket pengar i den där bilen och det syns ju inte. Det som man har lagt lite krut på, det är ju 37-tums däck och fälgar. En 6-tums höjningssats, en 3-tums höjningssats, sänkningssats för draget, nya dörrar och sen har man massa ligger som inte är påsatt på bilen. Men eftersom det är så jävla dyrt och sådär då, så vill man gärna provköra bilen den först lite trängd. Se så han inte viker sig på mitten, för han är ju 31 år gammal i alla fall. Så det är ju det ni ska få hänga med nu. Och det är del 1. Och håller den så kommer det ju då självfallet bli ett par fler delar när ni får hänga med och renovera den. Snyggt då! Här emellan, det där är en fot då. Ja, det där är en fot. Ja, det är en fot. Ja. Och så har vi Wastfritt T-tum. Walked upp där. Walked upp där och så är raka rör upp här som böjer sig här nere. Så. Men där går han och hämtar bilen i Norrland. I början är han här ifrån trakterna från Finspång då. Där vi kan få den här till en riktig peng. Är du sugen, Robin? Oh ja. Ja. Då ska vi kolla nu då om det är så att han klarar en riktig trängkörning. Han fanns en hörbar. Det är två pallar. Man får plats med både och, ja. Ska vi se. Vi startar upp här. Ska ju ta i lite då. Sänkningssatsen på draget då, 9 tum. Det verkar ju dra i lite. Men du, de här har släppt det. Flaket behöver vi sätta om då. Behöver vi? De har släppt det då. Ja. Jaha, det var inget kul. Och samma visa här har du släppt då. Avgassystemet då. Men för övrigt så... Och en pinne.